Det här ska tydligen bli sommarens varmaste dag. Välkomna till en ny video. I den här videon så ska vi köra lite Volvo faktiskt. Det är så att kul på jul. Skrev till mig i veckan och ville köra bil. Och jag vill väl också köra bil såklart. Så då ska vi faktiskt åka iväg idag. Det är tidigt, det är lite för tidigt, men så är det. Tack till alla som handlar i webbshoppen, fmedia.se. Supertack, verkligen. Det kommer in mer grejer alldeles snart. Så att när ni handlar kan jag fylla på. Men, idag ska vi till Högbyn, utanför Fagersta. Jag kopplar in en temperaturmätare på bilen, för att jag inte haft någon temp på ett tag. Sen vi byggde motorn när vi sprängde den. Så nu har jag kopplat in en riktig temperaturmätare igen. Och bilen går inte som den ska. Och jag tror att det är för att jag har kopplat i den här mätaren då. För att jag har för att jag hade samma symptom förut. Jag hoppas att det är det, men det går ju att köra den ändå. Så jag tänkte att jag åker. Jag åker bara. Men som sagt, det är sommarens varmaste dag. Och vi ska åka i den här bilen. Så det kommer bli varmt igen. Så är vi framme. Varmt som fan. Ja. Thank you.
har rört sig en del här. Så farligt var det inte. Men det kändes väl. Ja, ni sköt ju iväg. Färgen, vilka dåliga sulor du åker på. Nej, vad är det för några? Nej, grabben, steppa upp lite. Det här Nova 265 är däck. Jag kommer ihåg när vi två körde sugisar på plåtfälg. Du har aldrig åkt på. Det har jag aldrig åkt på plåtfälg. Vad fan. Jag ska leta fram något riktigt gammalt klipp från Sveg när du åker runt enhjulet med en GL. Jag kan skicka ett åt dig. Oj. Ja, bra. Tänkte det där. Jag har ju dragit åt insuger, va? Då kör man på ett. Så, nu har vi varit här i Fagersta och kört och det har varit svinroligt. Vi gjorde bara upp, eller av med en och en halv uppsättning. Som började blödra åt mig och de körde av Hardy-skivan. Så nu kommer ju Adam här. Nästa Adam, lite sent. Så han ska få köra lite själv nu så filmar vi det. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte fmedia.se och prenumerera, gilla och kommentera någonting. Så fortsätter vi att göra det här skiten. Tur att du har så här gammeldags. Mek, mek. Här kan ni se. Här har du skivan spruckit. Och bulten har börjat lossna. Så fortsätter vi köra nu, då kommer vi tappa den här kardanen. Det ska vi inte göra. Där har ni.